Varmt välkomna till veckans specialsvep. Idag kör vi Fingerprint special eftersom att det kommer ut en rapport imorgon. Nils Brobacke, analytiker här på CNC Markets. Med mig har jag min kära kollega Kristoffer Bergen, också analytiker. Jo. CMC Markets erbjuder handel i aktier, index, råvaror, valuta i fler än 10 000 produkter världen över. Man kan handla med eller utan hävstång, allt via vår fantastiska handelsplattform. Sådär, då drar vi igång. Sådär, då har vi Fingerprint framför oss på skärmen och vi tittar på DAX-data, DAX-candlesticks. De intressanta tekniska nivåerna som jag kikar på, så framförallt såklart så blir den här bottennivån otroligt viktig för köpare och säljare att försvara. Givet att den försvaras så ser jag ett sannolikt test av lite dryga 100-nivån. Vi har en mindre nedåtgående trendlinje i den här mindre formationen och vi har även en större nedåtgående trendlinje sen topparna december och maj här. Kan vi ta oss upp mot 100 och bryta den? Ja, då ser det riktigt, riktigt spännande ut. Då har vi faktiskt brytit ur den här, om man får ändå säga, sidledeskonsolideringen som har skett. Skulle säljare komma in där, då ter sig ytterligare ett test ner mot den uppåtgående trendlinjen troligt då. Vad sitter du och kikar på där, Kristoffer? Ja, det som är spännande är att vi precis här i dagarna bröt igenom den lite kortare negativa trendlinjen som startade från mitten av september. Precis där, ja. Nu har vi fått en lite rekyl, det är väl lite oro inför rapporten imorgon. Så jag är lite sån här negativt inställd av mig, så att jag tittar oftast på nedsidan innan jag kollar på uppsidan. Just det. Nu har vi fått som ett litet kryss där, en liten stjärna, men den nivån blir ju extremt viktig att den håller på nedsidan. Vi kan ju ta oss ganska långt ner här, ja, och svansa, men ändå titta på att stängningen sker över den här, och framförallt som du säger, den där linjen blir otroligt viktig för mig. Precis. Också. Och det är stängningen, för rapport så kan det som du säger, det kan svansa och det kan spika här, mm, men stängningen vill man gärna ha över långa trendlinjen, jättegärna. Och håller det, ja, men då är det som du säger, då är det ju kanaltaket där som i första hand är intressant, och sen så har vi ju de topparna där den har rört sig runt 120 och sålts av ganska ordentligt varje gång vi har kommit upp dit. Så det har funnits en hel del säljstyrka, ja, men precis de där topparna, 118 upp till 120 ungefär. Så där då, det var det om Fingerprint. Hoppas ni att ni sitter redo imorgon, var försiktiga, som vi nämnde så kan det ju spika rejält. Och viktigt att tänka på det. Kan komma in mycket volatilitet. Annars har vi inte så mycket mer att säga. Nils Brobacke och Kristoffer Bergen, CMC Markets, vi tackar för idag. Önskar lycka till i handeln. Och ja, fortsatt trevlig kväll. Ha det gott. Trade on. Tack.